Jag har lagt det.
Det är ändå bara helt fel. Det är spelare som inte står.
Köln! Thank you.
Bra, Erik! Men någon måste ju fylla på där. Det är som sex gubbar. Yeah.
Killar, kom på plan! Matti! Yeah.
Sen! Patrik! Sen! Bort honom, Benny! Bra! Yeah.
Bra Benny. Bra Erik! Snyggt!
Bra, Benny! Kom igen nu, Esbo! Kom igen, Skogås! Trötta ut dem! De har inte så många avbytare kvar nu! Det var det som kan bli tre. Det var det som kan bli tre. Det var det som kan bli tre.
Bra. Kroken, de börjar se trött ut! Martin!
lång ifrån. Han är det. Jag vet att det är bra. Det är kroppen.